Hej Sampalle. Hej. Har du några tvångstankar? Inte så jag kan komma på rak arm, faktiskt. Inte en enda. Har jag det? Jag vet inte. Har jag det, Karin? Nej. Jag tror inte det. Jag hade det förut, men inte längre. Vad var det jag hade förut? Så här vanligt, trampa på K-brunnar. K-brunnar? Ja, jaha. För det betyder kärlek. Och hoppa över alla A-brunnar, för det betyder avbruten kärlek. Jaha. Det var så här på väg till skolan så låg de, så trampade jag. Och så var jag tvungen att ställa in mjölkpaketet rakt när jag ställde in i kylen. Om det kom snett så öppnade jag och så fixade jag. Är det sant? Alltså. Okej. Okay. Ja, det stämmer. Har du några, vad heter det, tvångstankar? Massor. Berätta. Alltså, ni orkar inte höra allting, men jag räknar alla bokstäver. Alla bokstäver till 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Alltså, även i undertexter i filmer. Va? Oh. Jag räknar, när jag åker bil och åker förbi lyktstolpar, så måste jag låtsas att det är ett gupp så här. Vid varje lyktstolpe. Och jag får inte gå på sådana här streck. Ni vet när det är så här betongplattor liksom. På stan. Kan jag inte gå på streck. Och om jag dricker en kopp så måste jag dricka ur båda sidorna av koppen. Om jag typ så här blundar med bara en ögat så måste jag göra det med andra också. Saker. Alltså jag har ingen aning om det. Fan vad sjukt. Jag har aldrig märkt något av det. Nej, alltså jag gör ju det här i tysta. Men gud vad sjukt, nu vet alla. Alla. Alla som tittar på den här videon. I alla fall 100 pers typ. Coolt. Ja men det är, ja, alltså jag har seriösa problem med det här alltså. Men gud vad sjukt. Ja, Charlotte, har du några tvångstankar? Jag har ingen tvångstankar tror jag. Jag vet inte, men jag hittade en jättefin affisch på vinden. Det var i min film. Kolla. Snygg den var. Eller? Riktigt jävla 70-tals amerikansk. Den var i den här filmen. Oj, jävlar. Alltså, det är typ det snyggaste fodralet ever. Det är en film som heter Dating. Åh, gud vad länge sedan vi såg den. Ja, vi såg den idag. Vi måste se den. Det är en bok med massa fina grejer. Här i skalet. Man blir verkligen sugen på att röka när man ser den. Röka på. Ja. Den är så jävla. Och han är så söt. Så jävla. Han där uppe till vänster. Låt mig filma. Slater. Fixen to be a lot better man. Och varför vi ser ut som crackheads allihopa idag är för att vi är bakis. Du slutar filma så där. Okej, det är jag som ska berätta om mina tvångstankar egentligen. Men jag kan inte komma på att jag har några tvångstankar. Ja, en tvångstanke jag har. Varje gång när jag chattar, när någon skrattar så här hehehe eller haha, skriver det i en konversation, eller när jag gör det själv i en konversation, så måste jag göra så här. Alltså det är sant. Ja, det gör verkligen. Jag gör verkligen det. När jag sitter och chattar, det är därför jag typ aldrig chattar, för det är skitjobbigt, det blir så himla liksom in i the conversation. Så jag måste. Varje gång du skriver det på Facebook på typ en bild eller något, då vet vi att du sitter och gör det där. Ja. Eller? Ja, jag gör det igen. Alltså det är fan en tvångstank. Jag tänker inte på det själv. Jag gör så varje gång, jag blir exalterad. Ja. För jag får så mycket så här. Det är liksom vill komma ut ur mig. Det är den enda grejen jag kan komma på, att jag har en tvångstank alltså. Jag kan absolut inte dricka mjölk ur paketet eller någonting ur paketet i kylskåpet direkt. Och jag kan absolut inte dricka, när jag gjort det idag bara för att alla glas är slut, men jag kan inte dricka saft eller vatten eller någonting sånt i en mugg. Jag måste ha ett glas som ser innehållet. Är det en tvångstanke? Jag tycker bara att det är vidrigt att dricka någonting som inte är varmt i en mugg. Det är väl det jag kan komma på. Jag måste borsta tänderna innan jag somnar, för annars kan jag inte somna, då ligger jag och tänker på det hela tiden. Det är inte som att jag har dräkt. Det är världens sjukaste program på TV. Det handlar om människor som klär ut sig i djurdräkter. Som har liksom en fetisch liksom. Jag orkar inte. Ja, men det räcker kanske med videon.
Det kommer ta fett lång tid. Jag måste bluetootha över den här till din dator sen. Och det tar en timme. Island är borta. Jag kunde ha tagit med min stöd. Jag glömde det. Anyways, ha en trevlig fortsatt lördag. Så ses vi nästa lördag igen. Hejdå! Hejdå!